Kaskö är Finlands minsta stad med 1300 invånare, men staden har en spännande historia. Den grundades 1785 och den person som betytt mest för Kaskös utveckling hette Peter Johan Bladh. Vi, klass 6 i Kaskö svenska skola, vill göra en film om Bladh. Därför besökte vi Kaskö hembygdsmuseum där stadens sjöfartshistoria presenteras. Där finns också minnen av Bladh bevarade. Rosmarie Back heter den dam som sköter om museet. Henne ska vi träffa. Välkomna in. Tack. Tack. Vi är många. Vi tror att vi ska ta och gå in i salen, så varsågod och se på. Om ni tittar upp i taket ser ni att där hänger det då en stor kristallkrona från 1700-talet. Den tillhörde Bladh och hängde i en sal i Benvik gård. Också det här föremålet har tillhört Bladh. Och på den tiden hade männen korta byxor och då behövde strumpeband för att hålla upp strumporna strax under knäet. Och det här var hans fina strumpeband, se så vackert broderade är. Och tänk, han hade en plånbok i sidan, fint broderad också den. Ja, här sitter ni nu på ett sätt i Kaskestads historia. Tack för att ni lyssnade. Och nu kommer jag då avlägsna mig och lämna er ensam här. Så får ni sitta och fundera på det här som jag sett idag. Allt som har hänt, sjukdomar och krig, tänk om det händer igen, då kan vi göra det annorlunda, eller bättre. Ja. Mm. Nå, är ju faktiskt så. För om inte man vet sin historia här i Kaskö så är det precis som att titta med människa och minne. Jag skulle vilja se hur Kaskö såg ut för till exempel 50 år sedan, eller längre bak i tiden. Kanske den här Kaskö grundades. Tycker ni inte att Peter Johan Bladh är en spännande person? Han var ju verkligen viktig för Kaskö. Ja. Och tänk om vi skulle se Peter Johan Bladh idag här. Välkommen till 2000-talet.